Du behöver det inte, det är ju bara, du länsar ju. Det är David. Aha. Så. Ska vi se. Nu kommer Simon här, verkar gå ganska mycket fortare än David. Har vi 2 stycken som går nästan samma kurs. David går negativt. Och Simon kör slör. Prova att sätta ner centerbordet igen. Ja. Prova att skota lite, David.